gøremål, som der lå i kisten, som I kan gå ind i rummet ved siden af og se. Der står personale derinde, som kan svare på spørgsmål, og de flotter svensker. Så, men biskop Winstrup, han var jo dansk, så nu skal vi starte med lidt dansk. Altså forrådnelsen, den stoppede efter bare 3-10 timer. Så alle indre organer er bevaret. Hans hjerte, hans lunger, hans nyrer og hans tarme er bevaret. Så biskop Winstrup, han har været på hospitalet, og han er blevet CT-scannet. Og det har vi jo selvfølgelig gjort, fordi at vi kan blive meget klogere på sygdommen i 1600-tallet ved at studere Winstrup. Han havde det ikke godt. Han havde kun 8 tænder bevaret. Der var store huller, store karius. Han havde 50 galdesten. 50. Han havde bronkitis, han havde gigt i hoften og... Ni får gärna ta fotografier, men i så fall utan blixt. Så kom fram här. Det är så många som är nyfikna på det här idag och vi har så lite tid så jag har fått korta ner det här till att besvara 2 av de mest ställda frågorna. Det är många som undrar varför han är så välbevarad. Och han är en av de bäst bevarade mumierna i Europa. Det finns många olika svar på detta, men det viktigaste kanske är att man har ju försökt bevara honom. Man har fyllt hela kistan med konserverande växter, exempelvis malört som täckte hela kistbotten, sen humle som man hade fyllt madrassen och kudden med. Sen har man även svept in honom i vaxade dukar och bindor, som vi ser här, och knutit ihop det, ungefär som vi tänker oss en egyptisk mumie. Men däremot så har man inte tagit ut inälvorna, så man har kunnat göra medicinska undersökningar på dem för att få svar på hur det var här i Lund på 1600-talet, hur livet var. Det andra som många är nyfikna på, det är det här fostret som man har hittat under biskopens skenben. Vi väntar fortfarande på DNA-analyser för att få svar på om de är släkt, men det är inte alls säkert att de är det. Det är ganska vanligt förekommande fenomen att man gjort så här. För man fick bara begravas i kyrkan om kyrkogården när man var döpt. Och foster hade inte hunnit döpas. Då kunde man komma runt det genom att lägga in fostret i en vuxen persons kista. Och i det här fallet så har fostret då fått biskopen som följeslagare in i himlen. Så det bästa möjliga alternativet som har erbjudits. På fredag så kommer de återigen begravas tillsammans i domkyrkan. Men den här gången i norra tornet och inte i kryptan. I rummet intill har vi en liten utställning som visar olika fynd som har gjorts i kistan. Och även en konservator är där som kan besvara era frågor och förklara lite mer om fynden. Så tack så mycket för ert intresse och hoppas alla fick en blick av honom. Välkomna in i ena rummet. Tack så mycket. Det var nok, fordi jeg var glad.